allihopa och välkomna till ytterligare en Weekend League Recap, där vi har fått ett helt fantastiskt resultat. Vi hade en jättebra utgångsposition med Ajax-laget. Jag kommer att berätta lite mer om det senare. Men ja, det är många av er som har begärt en liten review på laget som jag spelade med. Men innan vi går in och kollar och jag berättar lite om varje spelare och vi går in och kollar på matchen, jag tycker att ni ska lämna en like på den här videon och inte glömma att subscriba för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Ja, ni har säkerligen sett min video där jag presenterade laget tidigare, så ni vet vilka spelare jag har använt. Och jag tänkte gå igenom varje spelare för sig och liksom förklara om jag rekommenderar honom eller inte. Nu kan vi börja med Edwin van der Sar, som var fruktansvärt bra när jag spelade med honom. Alltså ruggigt bra. Alltså förmodligen bättre än det sker faktiskt. Jag måste säga att jag kanske hade fel där. Han räddade mig många gånger och det var många matcher där jag hade svårt och blev kanske utspelad eftersom jag hade så jäkla dåliga spelare. Så att van der Sar räddade väldigt mycket för mig, rekommenderas. Alltså stort, alltså han är ju enormt bra. Och han är extremt dyr också, han kostar väl 900k nu ungefär. Så att se till att skaffa honom väldigt snabbt, för annars så kan det gå illa till helt enkelt. För att han är så dyr och han är värd faktiskt, för han är kanske spelets bästa målvakt. Så kan vi ta en koll på mittbackarna, som är Alli Fyrell och De Ligt. Och de är bra, alltså absolut, de duger. De Ligt är väl den som var absolut bäst, eftersom han hade lite snabbhet, men han har ju medel, vilket gjorde att, jag kände inte riktigt att det var fantastiskt att ha honom, eller Alli Fyrell. Men De Ligt skulle jag ändå kunna säga, men hon kan ju spela. Spelar ni van der Sar, De Ligt och van Dijk till exempel, då skulle det fungera bra. Men kan ni så undvik gärna båda av de här, för att Alli Fyrell saknade lite snabbhet, men var duktig i brytningar. De Ligt också duktig i brytningar, gjorde några nickmål också. Men nej, ingenting som jag skulle säga att jag rekommenderar. Sen har vi ju Tagliafico, som är min riktiga lilla prackmamacita. Den som jag tyckte var skönast i laget, om man bortser från Cruyff. Tagliafico rekommenderas väldigt starkt för er som inte har testat honom tidigare. Han är ganska kort, han är ändå 71 lång bara, men var helt klart värd varenda coin och som jag betalade för honom. Han var riktigt bra, för han är så aggressiv. Han är 99 spänn, så var så lätt att ta bollen, följa med, som han var så rörlig. Så underbart bra. Davinson Sanchez på högerbacken, han är en mittback, men vi saknade ju högerback i laget, så det fick ju bli en nödlösning med honom på högerbacken. Men det funkar ju, absolut, men nej, ta någonting annat liksom. Ni behöver inte spela till ett Ajax-lag, för jag antar många av er bara intresserade av en specifik spelare som jag använt här, snarare än hela laget. Så att nej, ta någon annan än Davinson Sanchez, hitta någon riktig högerback. Sen har vi Rijkaard. Blev jag galen på många gånger. Jag trodde han skulle ha nice stats. Jag lovordade honom i laget innan. Han har ju bara medel. Och det syntes att båda mina mittfältare hade medel. För att det stod helt still. Det var så lätt för mina motståndare att bara passa runt, för de rörde sig inte. Jag fick ingen hjälp av AI där som man behöver i det här spelet. Du behöver hjälp av AI, för att det är ett AI-baserat försvarsspel. Rijkaard, dålig passningsspel. Direkt svag tyckte jag faktiskt. Så att nej, Frank Rijkaard kan ni ta och undvika, framförallt så här sent i spel. Jag kan tänka mig att han var mycket bättre i höstas, när spelarna var mycket sämre. Så har vi De Jong, som jag är lite besviken på faktiskt. Har en helt okej offensiv, men han hade ju 4-star skill moves. Men nej, det är samma där, medel förstörde lite. Och jag använde ju Eriksen en hel del istället för De Jong, så när jag bytte in honom. Cruyff var ju min lilla mamma titta den här veckan. Han var fruktansvärt bra, lika bra som jag hade förväntat mig. 5-star har han, nej, jo då, 5-star har han, är jag rätt säker på. Så att han är ruggigt bra. Så att det är bara att köpa honom. Jag fick honom väldigt billigt, jag fick honom på under 1,6 till och med när jag köpte honom. Så att ruggigt bra, rekommenderas. Zlatan, bättre än när jag spelade med mitt tidigare lag, men fortfarande inte riktigt tillräckligt bra för att köpas in till ett slutgiltigt lag. Funkade helt enkelt, men nej, vi spelar ju mest honom för att han är svensk. Annars hade jag förmodligen använt hellre någon Promes och sen Siers på andra kanten. Suarez, väldigt besviken på. Han var bra, absolut. Han var väldigt bra, han har en helt okej stats. Han gjorde 19 mål den här weekenden, 12 assist. Valde i två matcher att inte spela honom till och med. Men det är synd, alltså, att han inte har 4-star skill och förstör hela hans kort tyvärr. Sen har vi Patrick Kluivert, som var vår forward. Och han blandade och gav. Samma där, testade att spela utan honom en match. Två matcher, 27 mål gjorde han och 8 assist.
bra vissa matcher, men man skulle nog behöva lite mer rörlighet på honom. Så jag skulle rekommendera en spelmotor om ni skulle vilja använda honom i framtiden. Så det var väl laget. Eriksen var jag väldigt, väldigt nöjd med. Van Basten klumpis, men förväntar mig Siers. Riktigt, riktigt, riktigt bra Siers. Så att honom rekommenderar jag väldigt, väldigt starkt att använda. Han bytte jag in så ofta det bara gick. 18 gånger bytte jag in honom. 8 mål, 6 assist. Bra för att vara en avbytare. Han spelar liksom 20-30 minuter per match bara. Så att han rekommenderar vi starkt. Hög, hög har han också. Så att det var laget. Nu hoppar vi ner i matcherna. Att spela med ett sånt här Ajax-lag gjorde ju såklart att man hade ju sämre lag än 90% av alla spelare som man mötte. Och det kändes, men vi fick till ganska bra starter i alla fall med Cruyff. Och jag hade väldigt, väldigt bra record länge. Och jag fick inte mer några förluster i den här recapen. Det var för att jag streamade allihop. Men ni får helt enkelt kolla mina streams när ni vill se det. Och anledningen till att jag inte har med mina streams är på grund av copyright eftersom jag spelar musik. Så att kolla mina streams när jag spelar Weekend League helt enkelt. För jag streamade i princip nästan alla matcher. Den här weekend var bara några stycken som jag inte streamade. Men i den här matchen i alla fall, jag fick med några som visar hur dåligt det här gameplayet är. Bland annat att kolla mina två mål i den här matchen i början. Men ja, som sagt, alltså ruggigt, ruggigt svårt att spela med det här Ajax-laget. Man får inte mycket hjälp alls utav försvarare och sånt där. Och det var tufft. Det var tufft att spela, men det var samtidigt ganska kul. Men jag blev rätt trött på laget till slut. Men oavsett vad, han gör 2-2 på en hörna här. Och det känns lite BS, men i 90:e minuten, så efter lite tilltrassade situationer, så kommer vi igenom med Suarez som fortfarande har bra bollkontroll och vi lyckas göra några dragbacks och få in den till Van Basten som stänker dit 3-2 i 90:e. Han bara står rätt och dunkar in den. Då är Van Basten som absolut bäst. Men för det här laget, Borussia. Det här var en kille som var rätt salt efter matchen kan jag säga. Och jag förstod inte riktigt varför, han tyckte att jag hade tur. Men jag kommer fria med Klöver, gröntajmaren, in i bortre. Inga problem att göra mål där helt enkelt. Sen fortsätter vi och vi får in den till Klöver återigen här. Och han lägger in den i bortre, det är fina kroketas. Hans kroketas var ju väldigt, väldigt långsamma. Men de funkade ju absolut. Det var inga större problem där. Men det var det bästa vi kunde hitta från det här. Så jag hade hellre spelat med ett helt holländskt lag. Sverige kunde ha haft typ Robben och Schullit och Robben, Schullit och Van Dijk. Det hade ju gjort en väldigt skillnad. Och då tror jag att vi hade nått topp 100. Det gjorde vi inte. Vi nådde dock Elite 1, som jag ser som ett fantastiskt resultat med den här lagen. Men jag är väldigt, väldigt besviken att bara nått Elite 1 eftersom jag låg 25-1. Torskade sen 2 raka matcher med 2 sena mål, vilket var väldigt, väldigt jobbigt. Men det såg ni på min stream. Och jag skulle säga att det gjorde jag för att jag spelade 23 raka matcher i princip på söndagen. Jag hade inte riktigt tiden att kunna sprida ut mina matcher mer, vilket man egentligen behöver göra när man ska fokusera så mycket som jag behövde göra med det här Ajax-laget. I den här matchen i alla fall så var hans Quagliarella ställde till stora problem. Men det spelar ingen större roll för att vi kommer vinna ändå. När Cruyff glider igenom här, perfekt skott, räddas ändå. Sen slarvar han i passningen och Siers kan lägga in 3-3 i öppen kasse. Sen hoppar vi in i förlängningen där vi hittar in den till Cruyff här. Som slår ett inlägg till Marco van Basten som hade bytt in på högerytten där, som nickar in den. Vi hyschar honom lite för att den här killen var inte bra alltså. Marco van Basten, och vi har 4-3. Sen är det lite kroketas fram här. Alltså det är ren vad Ole Lito skulle kalla för spelförståelse när Siers glider in i den här ytan och dunkar in 5-3. Och det är GG. Sen möter vi det här laget. Som sagt, de flesta lag var mycket, mycket bättre än mig. Eller än mitt. Firmino var en spelare som jag mötte rätt ofta, kan jag säga. Alla har ju honom. Delikt väljer att nicka in en hörna i alla fall, och det var ju helt fantastiskt. Och sen kommer vi till ett lite senare läge här med Cruyff som vi hittar inne på bortre. Nickas in utav Zlatan Ibrahimovic som sen glider igenom här. Hittar in en passning, failar lite, vinner upp bollen här med Suarez och gör 3-0, vilket leder till en rage quit för min motståndare. Som ett för det här laget med en röd Mbappé, jag har en blå som är untradeable så jag får väl nöja mig med det. Men den är inte riktigt, riktigt, riktigt röd, det tyder ju på en fruktansvärd tur. Vi får i alla fall ett läge här med Kluivert som skjuter på målvakten, boxas ut igen. Det är en lång situation här när Suarez springer runt här. Passningen bryts där, i en FIFA 19 situation. Siers bombar in den på first time i borta. Siers som sagt ruggigt, ruggigt bra den här weekend-ligan. En spelare som jag rekommenderar alla. Han var väldigt billig. Sen får vi faktiskt en straff efter att Kluivert gjort en rätt klumpig kroketa. Och Suarez dunkar in den till vänster om målvakten. Och vi har 2-0 i den här matchen. Men sen ska vi slarva lite. Det kommer den här situationen. Vi misslyckas med passningen här. Här trycker jag kryss med det lite. Jag vill ju bara passa den vidare. Men det blir ju en glidtackling eftersom att han sträcker sig efter bollen. Och det blir straff som Havertz lägger in rätt upp i krysset. Det var inte så mycket att göra på den här straffen, även om jag hade slängt mig rätt.
Men jag lyckas spela av matchen och vinna. Och sen är det här den sista matchen för Elite 1 som jag spelade här då. Och ja, det var inte en jättetuff match. Cruyff skjuter den rätt i huvudet på Kluivert. Och sen glider vi igenom med Suarez här. Och ja, vi lyckas göra mål när Kluivert kommer här. Misslyckas få tillbaka bollen. 2-0. Schmack säger det bara. Det var inga problem där inte. Och sen kommer Cruyff här. Hittar in en till Patrick Kluivert som dunkar in 3-0. Och det kändes rätt klart när han gjorde det. Men det var inte riktigt klart, utan vi skulle smälla in ännu fler mål. Kolla på den här situationen. Den är ju helt fantastisk när Kluivert snubblar när han skulle lägga in öppet mål. Sen passar den rätt på mig och jag kan lägga in. Jag kan passa in bollen i mål. Han får till en reducering med Mohamed Salah här när han lägger in den i bortre där. Och det var inte så mycket att göra på det målet. Men vi lyckas punktera ytterligare med ytterligare ett BS-mål. Det var mycket BS och ni vet att FIFA 19 är det. Vi får den i stolpen, men tredje gången gilt från Eriksen så sitter den i alla fall. Så att vi vinner den matchen. Slutar i lite med 27 vinster. Som sagt, jag är väldigt, väldigt nöjd över det. Och jag kan inte vänta på att få välja nästa lag. Det är ni som kommer välja under mina streams under veckan. Så se till att vara med om streamsen och vara med och rösta. Följ med gärna på Instagram där ni faktiskt röstar också. Ni kan ju bara följa med det om det skulle vara så att ni inte kan följa streamen. Så att jag skulle gärna vilja spela med Real Madrid eller Barcelona, gärna med ett bättre lag än vad jag gjorde den här veckan. Men det är ni som röstar som sagt, och tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att ge en like och att subscriba. Mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Ha det så bra. Ciao.